Hallå på er allesammans. Hjärtligt välkommen ska just du vara till en helt ny video. Jag har varit borta ett par dagar här på YouTube och jag ska förklara varför. Det är så här att hela 2024 har mitt liv varit kaotiskt. Och som ni vet så har jag varit med om väldigt mycket. Linnea har varit med om väldigt mycket. Och syndabocken i det hela är min dotter. Hon har varit med om extremt mycket. Och jag ska förklara varför läget har varit som det har varit. Och vad som har hänt. Och vilka kreatörer som har gjort vad. Den här videon är absolut inte rolig att göra, för den här videon handlar om en familjemedlem, en storebror, Joakim Lundell. Och som ni vet så är han en av de mäktigaste där ute på internet. Han har en väldigt, väldigt stor fanbase och han har en väldigt bra talan. Så att när han bestämmer att någonting ska ske, så sker det ofta så. Och vi har sett flera kreatörer har varit tvungna att lämna där de älskar på grund av att han har skickat runt information och låtit andra kreatörer sänka dessa individer som har älskat sitt jobb. Men han har inte lyckats med mig, han kommer inte lyckas med mig och han har inte tagit bort min flickvän Linnea heller. Så den här videon kommer delas upp i tre olika delar. Anledningen till att jag delar upp den här videon i tre olika delar är för att ni måste förstå innebörden i vad den här individen har gjort. Det finns så mycket att prata om och väldigt många människor tror inte att det finns en mörk sida av den här personen. Att allting verkligen ser perfekt ut, men bakom fasaden så ser det helt annorlunda ut. Jag ska berätta om en händelse som hände igår, för att jag har precis blivit släppt ifrån polisen och det här är det första jag gör när jag kommer ut. Och då kanske ni tänker, va? Har du varit hos polisen? Vi kommer till det. Det var ju så här att igår så vaknade jag upp på morgonen och jag hade bestämt att jag äntligen skulle få träffa min dotter Chloe. Det var bestämt att jag skulle åka till Karlskoga och umgås med henne och vi skulle ha en fantastisk tid tillsammans. Så att jag gick upp på morgonen, gjorde frukost. Och började gå emot gymmet ihop med Linnea. Vi tränar på X Factory i Norrköping. Ett jävligt bra gym. Vi drog till gymmet och började träna. Men efter ett tag så ringde J på telefon. Hon började prata om saker och ting som jag inte hängde med på. Och luska fram information. Linnea är väldigt duktig på att se igenom människor. Och förstå att när saker och ting inte stämmer. Medan jag har alltid varit en människa som har varit godtrogen. Så att det som händer är att det blir en osämja mellan mig och J i telefon. Men jag beslutar mig ändå för att jag ska åka och träffa Chloe. För att jag vet att hon saknar sin pappa. Och jag saknar henne fruktansvärt mycket. Som ni hör så tycker jag fortfarande att det är jobbigt att prata om just det. Men på vägen hem ifrån gymmet så blir jag återigen uppringd av J. Då hon säger att hon har pratat med Joakim. Det vill säga Jocke. Och Jocke säger då till J att de har bytt lås på min dörr. Jag och Linnea tittar på varandra och tänker, varför skulle de ha bytt lås på min lägenhet? Jag ringer upp pappa. Pappa han brusar upp och han blir irriterad för att han vet hur mycket skit Jocke har gjort. Han vet hur mycket skit Jocke har gjort våran familj. Han har hängt ut våran egna mamma i en bok. Vi kommer gå igenom boken i del 3. Det finns så mycket i den boken som inte stämmer om Joakim Lundell. Som han har tjänat pengar på. Blodspengar. 6 miljoner kronor har han tjänat på att svärta ner min mamma inför svenska folket. Och jag, Jacke och min syster, vi har tigt som hundar. Men vi tänker inte tiga längre. För att vi tänker berätta våran del och våran sanning om vad som egentligen har hänt i vårat hem. Men vi återkommer till det. Pappa brusar upp. Och pappa ber mig gå fram till lägenheten. Gå hem och kolla om den här informationen verkligen stämmer. När vi kommer hem sätter nyckeln i dörren. Låskolven är bytt. Jag och Linnea kollar på varandra och tänker, vad fan är det frågan om? Först försöker jag få tag på Jocke. Han svarar inte, så att jag kontaktar hyresvärden på alla olika journummer som står på den där lilla tavlan när man kommer in i hallen. Inget nummer, inget svar. Det finns inga nummer som fungerar. Man kommer bara till röstbrevlådor eller så är numret inte i bruk just för tillfället på grund av att det skulle vara en jourtelefon som bara funkar under vissa tider. Jag och Linnea kollar på varandra. Vi har inte sett Jocke och Jonas bil ute på parkeringen. Där vi bor så ser man vilka som parkerar och vilka som inte parkerar och vi vet ju vart de brukar stå. Det första vi tänker är, ja men fan, vi får helt enkelt gå upp och knacka på. För att om det är någon som har bytt lås kan det bara vara Jocke. För som ni vet så har han varit väldigt, väldigt tydlig med det. Att han pratar väldigt ofta om det på sociala medier. Skickar vidare informationen till bland annat Anjo. Om att Jocke står på den här lägenheten. Det är Jockes lägenhet. Jocke bestämmer vilka som ska vara i lägenheten. Jocke har betalt hyran för den här lägenheten. Medan jag ska sitta och bli utskrattad av svenska folket för att det ska se ut som jag har en god man. Och att Jocke sköter min ekonomi och delar ut pengar. Jag har aldrig fått någonting av honom. Jag har alltid betalt hyran själv. Men vi återkommer till det. Vi går upp för trappen. Eller vi tar hissen. Vi tar hissen upp. Längst upp, han bor på våning 4.
Kliver ur hissen, plingar och knackar på. Jag gör det först. Ingen som öppnar. Pappa ringer mig på mobiltelefonen och jag tar samtalet. Linnea går fram, knackar på och plingar på. Ingen öppnar. Vi går ner för trappen i en hastig fart för nu är vi riktigt förbannade. Ni kan tänka er själv när man blir utelåst ifrån sin lägenhet. Det här har hänt en gång innan. De låste ut Linnea på Tavastgatan 45 i Stockholm. Hon kom inte åt sina kläder. De gjorde narr av henne online. Hon var tvungen att kontakta kronofogden. Kronofogden kunde inte göra något. Linnea åkte hela vägen med sin familj från Malmö och var tvungen att övernatta hos en vän. Ni kan tänka hur det känns när hela ens bohag blir inlåst. Man kommer inte åt någonting. De skrattar åt henne. Det är samma personer som har gjort det här mot mig som gjorde det mot henne. Vi kommer ner, ställer oss i entrén för att vänta på pappa. Pappa hinner inte komma, men det hinner komma 3 stycken andra stora piketbussar med poliser. Vi kollar på varandra och tänker, vad fan är det här? In kommer då 3 stycken polispatruller, påtagligt stressade. Och vi tänker, fan är det någonting som har hänt? De kommer in och bara, vad har vi här då? Och vi kollar på varandra och tänker, vi har inte begått något brott så att vi kan stå och vara helt lugna. De flesta poliserna är faktiskt väldigt trevliga och bemöter oss med en lugn och seriös ton. Och det finns vissa poliser där som jag faktiskt skulle vilja ge en shoutout. Ni verkar vara riktigt vettiga. Vi skulle behöva fler som er för att våran poliskår ska funka. Vi drog många skämt och vi hade faktiskt en ganska rolig tid. Men det fanns också vissa poliser som absolut inte visade samma sorts kindness som dessa andra poliser gjorde. En av poliserna kom in och sa åt mig, kan du dra upp dina ärmar på dina handleder så jag får se? Och jag sa till honom, vadå, tror du att jag bär en klocka eller? Han bara, vad menar du, varför skulle du bära en klocka och skulle du slå mig med den då? Det var då jag fattade att Jocke hade sagt till polisen att uppenbarligen skulle sitta en Rolex på min vänstra handled. Tyvärr gubben, jag tänker lite bättre än vad du gör. Polisen började sedan visitera mig. Han sa att man gör det med alla, men det var ganska konstigt för man visiterade aldrig Linnea. Men man gick på hårt på mig. Men de hittade inga vapen på mig eftersom, som sagt, jag var helt oskyldig. Polisen började ha lite klassiska förhör, alltså inte sån här alltså vanligt förhör, utan de ville förklara varför de var där och de ville också veta vad vi gjorde där och vad som hade hänt. Poliserna började kuta upp och ner för trappen och läget började faktiskt bli lite obehagligt för jag började känna liksom att fuck, det är någonting som inte stämmer. Vi går sedan ut därifrån för att de vill inte att vi ska stå kvar i trapphuset. Någonstans där känner jag att det här lutar inte åt rätt håll. Och med min otur och hur mitt år har sett ut och vad människor sprider om mig online så fattade jag liksom att ja, någonting kommer hända nu. Vi går ut och ställer oss på kanten av huset för polisen vet vilka vi är. De har varit i vår lägenhet vid flertalet gånger innan. Ni som säger att jag alltid ljuger om att polisen har varit där, ni kan kontakta polisen själv. De har varit hos oss extremt många gånger. Och Jocke är en av dem som har ringt dit dem. Han brukar alltid ringa dit polisen så fort han känner att någonting inte har gått hans väg. Jag är ledsen gubben. Varje gång du har försökt ringa polisen och sätta åt mig så kommer jag alltid därifrån. Catch me if you can. Det är världens bästa filmtitel. I alla fall, vi ställer oss på kanten av huvudbyggnaden för att polisen säger att det är nog bäst att vi står där för att minska exponeringen. Då vi båda två är stora namn på sociala medier. Det dröjer inte länge innan folk tittar ut genom fönstren och skriker free krippa med mobilkameror. Vi skojar med polisen, fuck också. Nu ligger man snart på en galonmadrass och det här finns ute på Clue News. Sedan ringer pappa. Han är ganska stressad, han skyndar sig i bilen. Och säger, vad fan är det frågan om, är han kvar fortfarande? Jag säger till pappa, men det verkar lugnt. Du kan ta det lugnt. Pappa hinner aldrig träffa mig för polisen griper mig. Jag får inte veta direkt på varför jag blir gripen. Men Linnea tycker att det är fruktansvärt jobbigt. För hon vet att hur mycket problem jag har haft. Framförallt med alla som är allierade runt Jocke. Jocke är, som jag sagt tidigare, väldigt mäktig på internet. Och många människor dansar runt honom som om han vore en fadersgestalt. Och gör vad han än ber dem om. Säger han hoppa så frågar alla i hans led hur högt. Jag kan tycka att det är ganska tragiskt. Jag har alltid byggt min egen karriär på mig själv. Även fast många säger att jag har byggt den på honom. Han och jag är inte lika någonstans. Han vill ha det jag har, men jag vill inte ha det han har. Polisen drar mig till bilen. Jag får sätta min piketbuss. Linnea springer fram och gör ett hjärtformat. En sån här mot fönsterrutan. Läget är påtagligt. Jag känner mig extremt stressad. Dels för att jag ska åka ifrån Linnea. Men också för att jag vet att nu kommer jag inte få träffa min dotter. Som jag inte har träffat på väldigt lång tid. På grund av att min storebrorsa har placerat min bil. Vi åker till polisstationen. Jag blir visiterad, jag blir fotograferad på samma sätt som ni har sett i förundersökningen som har läckt på Flashback. De tar bilder på knogar, de tar bilder i profil och framifrån. Och sen så frågar de om jag har någonting på mig. Och jag får dra mig, byta om och få på mig sådana där kläder som är riktigt jävla tråkiga, sladdriga, äckliga, jävla mjukisbyxor. Och sen så förs jag till en arrestcell.
Jag får sitta i RSL:en 3 timmar innan han kommer tillbaka och säger att jag är anhållen. Och jag frågar, vad är jag anhållen för? Åklagaren har valt att hålla dig på grund av olaga hot och ofredande. Och då tänker jag, olaga hot, jag har inte ens träffat Jocke. Men jag hade en konversation med Jocke på Messenger under tiden som den här händelsen utspelar sig. Jag kan lägga den här, för att enligt polisanmälan så menar Jocke att jag hotar honom till livet och hans familj. Och han kände en sån stark rädsla att han inte visste vart han skulle ta vägen. Det är hans ord ifrån hans vittnesmål i polisförhöret. Men bilden finns här. Sedan kommer de tillbaka och säger, du Kristoffer ska sova över natten. Då börjar jag bli riktigt orolig, för jag tänkte, vad handlar det här om egentligen? Jag har varit här en gång innan och det här är absolut ingenting som jag önskar min värsta fiende. Men det finns något som heter recividfara. Och det är att jag skulle kunna sabba utredningen på någonting. Och sen fanns det ingen advokat närvarande just den dagen. Så att jag skulle få sova över. Jag sjönk ihop förtvivlad på galonmadrassen. Och rummet blev mindre och mindre. Och jag fick läsa en bok ifrån Sagan om ringen, Hobbit. Jag har fruktansvärt ont i huvudet nu för att jag inte har sovit någonting i natt. Som ni vet är jag beroende av nässpray. Och sätts man i en sån här situation på grund av att min storebror har hittat på någonting, så kan ni tänka det hur tankarna vacklar fram och tillbaka. Men någonting som jag varit väldigt glad över, att en av vakterna tillät mig att ringa Linnea. Jag hade ett samtal i 27 minuter med henne och hon gjorde kvällen mycket lättare. Och hon gjorde att jag kunde hålla mig starkt där inne och fokusera på vad som egentligen var viktigast just då. Och det var att hålla sig skärpt och ta reda på vad var det egentligen som hade hänt. På morgonen där så väcktes jag 8 på morgonen i väntan på polis. Vid 20 över 1 hade jag mitt första förhör. Och jag har ingen polisrapport framför mig nu, så jag kan inte styrka allting jag säger. Men jag är misstänkt för olaga hot i 6 fall. Försök till misshandel i 1 fall. Ofredande. Min egen brorsa har alltså anmält mig för dessa saker. Varför kommer vi också gå in på senare, vid senare tillfällen i de här videorna som jag kommer släppa. Men som sagt, jag har ingen dokumentation ifrån polisen då jag släpptes ut idag. Och min mobil är beslag, därför är jag inte online på Instagram eller Snapchat. Som ni ser så har jag inte lagt upp någonting. Den enda stället jag kan vara online på är Twitch och sköta mina sociala medier. Så telefonen är beslag hos polisen. Så ni behöver inte heller skriva till Linnea att hon går ut med lögner. För är det någon som har varit en riktig jävla 100-gubbe i det här, så är det hon. Hon har pendlat fram och tillbaka. Hon har försökt leta fram advokater. Hon har visat till 110% att jag vet vart jag kan ha henne. Och jag älskar henne mest av allt i hela världen. Och så här är det. Oavsett hur mycket ni än försöker. Ni försöker alltid splittra oss. Ni har försökt splittra oss i evigheter. Vi är det paret som många drömmer om. Vi kan alltid stå bredvid varandra. Vi kan bråka. Vi kan puttas, vi kan fightas, vi kan alltid vara, det är sådana vi är. Men vi älskar varandra oavsett. Oavsett vad folk tycker om våran relation, så är det fortfarande upp till oss hur vi vill ha våran relation och hur vi vill leva med varandra. Jag släpps fri ifrån arresten och får komma ut. Linnea möter vi på polisstationen. Vi hoppar upp i varandras famnar och vi återförenas och vi känner oss riktigt taggade. Redan där börjar skitsnacket om att folk tar videos, skickar till Anjo. De pratar om att vi ser ut som 2 stycken hemlösa. Ni förstår nivån på det här. Men vi behöver inte gå in mer på det. Tyvärr, ni lyckades inte. Ni fattade, jag vet att ni trodde att jag skulle sitta mycket längre. Men jag har sagt åt er, den här gången finns det ingenting som kommer kunna ta ner mig. Och jag är här och var starkare än någonsin. Det som är viktigt att lyfta fram här är ju då att låskolven var bytt då på lägenheten. Och Jocke säger då att han ska ha hyrt ut den här lägenheten i andra hand. Den nya anhängaren som ska ha lägenheten kommer nu redan på måndag. Jag står på kontraktet lika mycket som Jocke. Jag har betalt hyran. Men jag har inte betalt hyran den här månaden. Varför tänker du? Ja, jag kom hem ifrån Dubai den 29 april. Det har varit ett stressat läge. Jag har absolut inga svårigheter att betala hyran. Men varför ska jag betala hyran när Jocke och Anjo har sagt till hela svenska folket att hyran redan är betald? Du som kollar på den här videon, jag vet att du har hört det här. Att Jocke har redan betalt hyran. Det är Jockes lägenhet. Det är han som har fixat allting. Men ändå så byter han lås. Ändå så hyr han ut lägenheten i andra hand. På grund av att jag inte skulle betalt hyran. I alla fall, nästa sak som jag vill reda ut som jag tycker är väldigt viktig. Det är YouTube-lön.
Jag gjorde en klantig grej när jag satt häktad i Stockholm första gången i januari. Jag skrev en fullmakt åt Joakim Lundell att han kunde använda min advokat skrev en fullmakt till Jocke så han kunde använda min identitet till att godkänna föra över saker ifall jag skulle sitta långt tid i häktet. Det här var Jocke väldigt duktig på att använda. Han gick in och använde den kanalen som heter Bröderna Berg, men idag heter Real Crippa den kanalen ni tittar på. Jag köpte ut Jack ur kanalen. Ni kan kontakta honom. Han fick 50 000. Det finns ingen osämja mellan oss. Brorsan, jag älskar dig, det vet du. Min lön kommer då till Ninetoon. Ninetoon är då ett nätverk som drivs av bland annat Stefan Hallgren. Och jag har varit i kontakt med honom flera gånger. Han är en jättehärlig individ och vi har skrattat och träffats på olika grejer. Och vi har varit med i det här nätverket innan när vi började med sociala medier, jag och Jacke. Men vi valde att gå ut och vi kände att det här nätverket inte tillförde oss det som vi hade förhoppningar på. Men YouTube-lönen betalas då ut till Ninetoon och Ninetoon lyfter sedan utbetalningen till Jocke och Jonna AB. Som ni vet så har inte jag ett eget företag och jag är heller inte medlem i Jocke och Jonna AB eller står någonstans. Jag är absolut inte anställd där. Och sen då ska Jocke betala ut pengarna till mig. Den här lönen är en väldigt hög lön. Det är en riktigt bra lön. Jag vill inte gå in på specifik siffra men en väldigt, väldigt bra lön. Och Jocke har hotat med att pengarna brinner inne om inte jag dansar eller följer hans regler. Han är väldigt duktig på det. Många är rädda för Jocke. Men Jocke är absolut den sista personen som jag är rädd för. Han har även ändrat utbetalningsdatum flera gånger. Där han själv gått ut med och han har skickat ett sms till pappa att utbetalningsdatum skulle ske den 25 maj. Han har nu ändrat till den 25 april. Och till mig och Linnea har han sagt att om vi låter honom vara så ska han betala ut pengarna så fort som möjligt. Pengarna kommer inte. Och nu säger han att det inte finns några pengar. Men jag har bevis och transaktioner som jag faktiskt har tagit upp i polisförhöret. För Jocke har tagit upp det i ett polisförhör och sagt att inte jag är skyldig honom. Eller att han har sagt att han inte är skyldig mig några pengar utan att jag utpressar honom på pengar. Just det, det har jag glömt att ta upp. Han har anmält mig för utpressning också, det vill säga min egen lön. Det här har givetvis transaktioner på när pengarna har gått ifrån YouTube till Ninetoon, ifrån Ninetoon till Jocke och Jonna AB. Det här är mina pengar. Men han har sagt att jag har utpressat honom på pengar och gjort en polisanmälan. Det kommer komma i nästa del så fort jag får del av polisutredningen. Så Jocke sitter nu alltså och håller i mina pengar. Och därför anledningen till att han tycker att det här är kul är för att han vill säga att jag är beroende av pengar. Som sagt, jag har flera inkomstkällor och jag har pengar överallt. Men rätt ska vara rätt. Om du går till jobbet och vill ha ut en lön så är det inte mer än rätt att din arbetsgivare betalar ut lönen till dig utan att du ska ifrågasätta, har du inga pengar eller behöver du pengar? Har du inte något sparat? Men du ska aldrig behöva försvara dig på grund av att du vill ha din egen lön utbetald. Det är svensk lag på att man ska få lagen utbetald, eller lönen utbetald. Jag har vid flera gånger och det senaste tillfället kontaktat Stefan på Ninetoon och sagt att jag vill ha faktureringsuppgifter. Jag sköter det här själv men jag har inte fått något svar. Så mina pengar har fortfarande inte kommit. Och Jocke sitter nog och ler nu på grund av att han har en väldigt hög summa pengar som är mina. Men jag vet att med laglig rätt så kommer dessa pengar snart utbetalas till mitt bankkonto. Jocke har även varit en väldigt stor och drivande del till varför det ser ut så här mellan mig och min dotter. Han har vid ett flertal tillfällen lagt ut och skickat vidare information som är sekretess. Bland annat till Exxon PH och Anjo. Ni kommer ihåg den här gången som jag hade umgängesrätt med min dotter när vi var på Leos Lekland. Jocke skickade att han var best man eller att han var där för att skydda Chloe från en labil pappa. Det här lade han alltså ut på sin story, skickade vidare till Exxon PH och det här spreds direkt. Jag har varit klassad som världens absolut sämsta farsa och fick extremt mycket kritik. Jag fick även kritik från socialen då sekretessbelagda uppgifter hade läckt ut till sociala medier. Jocke var den som släppte det här till sociala medier, Exxon PH och Anjo. Vi kan även gå in på någonting som han har gjort senast förra veckan så ringde han socialen vid flera tillfällen. Och försökt få socialen att förstå att jag skulle ha misshandlat honom i en bil utanför Lindövägen 33 här i Norrköping där jag bor.
Det här har inte hänt. Och det här finns också med i polisutredningen som just nu är pågående mot mig. Jocke säger att jag ska ha försökt slå eller slagit honom medan han satt i förarsätet på sin Merca utanför min adress. Problemet är att jag har ett vittne, Linnea har varit med hela tiden. Men han säger sig också ha ett vittne, Johnny. Johnny var inte ens på plats. Johnny, du är en pajas. Och allt det här som jag pratar om finns dokumenterat hos socialen. De har alltså tagit in alla orosanmälan som Jocke har kommit in med. För Jocke verkar tro att han är socialsekreterare, polis, jobbar hos kronofogden, är brandman. Men egentligen så är han en väldigt, väldigt liten osäker människa som aldrig kommer bli älskad på samma sätt som jag har blivit. Min familj är betydligt starkare än din familj. Och du borde ha tänkt på vilka du skulle ha blivit allierade med istället för att bara sitta och tycka synd om dig själv. Det kan inte bara vara synd om dig. Men allt det här kommer komma i del 3 när vi kommer prata om vad är det egentligen som stämmer i Joakim Lundells bok som han har tjänat fruktansvärda pengar på genom att hänga ut oss i sociala medier. Du kanske kan sova gott om natten eller kolla på ditt perfekta hus som du har byggt med pengar som du har tjänat på mammas namn. Mamma har varit en av de mest hatade personerna i hela Sverige på grund av att du har skrivit en bok med falska uppgifter. Men vi kommer tillbaka till det. Någonting som jag tycker är riktigt kul med Jocke är att han säger att han aldrig har någonting med det här att göra. Han vill lägga locket på. Han vill inte bli inblandad. Ändå sitter han dag och natt och skickar vidare information. Bygger upp andra kreatörers kanaler. Skickar information till andra kreatörer för att den här informationen ska komma på ett snabbt sätt och sänka olika kreatörer som är ett hot emot Jocke. Anjo, han är en av Jockes största soldater. Vi kan ta en vad heter det? Hur ska man säga? Vi kan ta en liten inblick på det här samtalet till exempel som var mellan mig och Jocke. Vi hade ett deep talk som ni har fått höra. Det finns ju både på Anjos kanal och på Liam M's kanal. När vi pratar om saker och ting bröder emellan som sedan läckte ut på internet. Jocke stod och pratade med mig i telefon på högtalare och lät Anjo stå bredvid med inspelningsenhet, det vill säga sin mobil, och spela in hela samtalet. Jocke visste vad Anjo skulle använda det här materialet till och allting har varit en kupp ifrån första början. Tyvärr så är det ju så att vissa människor som har varit allierade med oss har börjat jobba för Jockes sida. Och Julia är tyvärr en av dem. Hur vet jag det? Jo, för information som jag har sagt till henne, som jag har velat stanna mellan oss två som föräldrar, har läckts vidare direkt till Jocke och Jonna, som sedan har använt det här för att kunna sänka mig på sociala medier. Det är riktigt sorgligt. Och den här härvan, den kommer bli riktigt mörk. Och Anjo, det finns så mycket på dig. Jag kommer ta upp Anjo här snart. Men i alla fall, han har också suttit flera timmar i en bil ihop med Anjo och Lisen ute på parkeringen utanför Lindevägen 133 för att kunna gå in och förnedra min flickvän i min lägenhet. Han har hävdat vid ett senare tillfälle att han gjorde det här för att han var rädd. Han hade med sig Anjo och Lisen för att han var rädd för mig. Han visste inte vad som skulle hända. Men gubben, du har ju suttit på en parkering, suttit och spejat i flera timmar. Du visste ju att inte jag var hemma. Varför hade du med dig Anjo och Lisen och filmkameror? Jo, för att du ville förnedra min flickvän Linnea och slår ifrån och bevisar vilka svin vi har att jobba emot och vad de har gjort mot andra kreatörer. Lisen har suttit i flera podcast ihop med Anjo och pratat om att man går inte på barn. Man gör inte så här mot barn. Barn är det heligaste vi har. Man skadar dem inte. Ändå låter man sin vuxna man gå runt med en tröja med Klus barn på för att förnedra hans familj för allmänheten. Man sitter också i videos där videoserna får flera hundratusen med ett ansiktsmotiv på Clue News, Mickes barn. Och folk godkänner det här. Anjo är en av de största mobbarna på sociala medier. Han är ingenting annat än en mobbare. Hans kanal bygger ifrån början på dokumentärer och psykisk ohälsa. Kan ni förstå? Den här mannen åkte hem till Tova Helgesson. Hon var nära på att inte vilja leva mer på grund av näthatet som existerar på den här plattformen. Han åker dit och tjänar pengar på Tova Helgesson för att sedan 1-2 år senare bedriva samma jävla grej som han har kämpat och lyft fram. Han är en mobbare. Den sån här människa ska inte finnas på plattformen. Anjo är allierad med Jocke. Därför tar Jocke materialet. Ge det till Anjo. För att Anjo, han har ju sagt det i flertalet videos. I don't give a fuck. Jag gör exakt vad jag vill. Det som går emot mig kommer fångna sig. Och om Clue News öppnar käften så kommer vi hem till honom. Anjo, vad ska du göra, mannen? Du sa att du skulle komma hem till mig
Men under tiden jag var i Dubai, när jag kom hem ifrån Dubai, du satte efter foten och den där fejkade inspelningen, ljudinspelningen som har funnits från något socialkontor, när jag skulle ha hotat dig och dina barn. Just det, jag glömde säga det. Även den utredningen finns hos polisen, men inget ljudklipp. Det här är första delen om sanningen om Joakim Lundell, Jockiboi, Anjo och resterande av Huckux-klan-grabbarna där ute. Ni är pinsamma. Den här gången kommer det bli krig på riktigt. Jag kommer inte ge mig. Del 2 kommer vara ännu värre. Del 3 kommer vara värst för Jocke. För det är den delen som han har byggt upp hela sin karriär på. Ta hand om er. Tryck gärna på tummen upp och lägg en fet kommentar. Så ses vi när vi ses. Hej, let's go.